Hej och välkomna till Svar på tal. Om du likt mig själv reagerat på att Jonas Gardell ibland framstår som inte bara motsägelsefull i sina debattartiklar utan faktiskt rent av korkad, så beror det på att han fått betalt för att skriva sina debattartiklar. Kanske inte alla, men en del av dem. Och jag tänker idag lyfta fram några tydliga exempel på detta, så gå ingenstans. Och innan jag börjar snacka om exemplen så kanske någon ställer sig frågan till varför Gardell skulle låta sig köpas. Svaret är lika enkelt och lika gammalt som mänskligheten självt. Girighet. Vem vill inte få extra betalt? Särskilt när karriären börjat dala och inkomsterna inte längre är vad de har varit. Sen en annan fråga ni kanske ställer er också, varför någon skulle vilja betala Gardell att skriva en viss åsikt, ett visst tyckande. Lika enkelt är svaret på den frågan. Det är nämligen enklare att sälja in en ny politisk idé om man låter en folkkär artist saluföra idén först. För folk lyssnar på sina gamla idoler. Typ ungefär som att om Gardell säger att det är bra, då är det bra. Och då kan man ju sedan som politiker saluföra samma förslag och samma idé och få en positivare reaktion från folket, just för att till exempel Gardell tycker samma sak. Men som de exempel jag kommer att belysa idag, så tycker jag Jonas Gardell inte alls är liksom egentligen tycker så som han i vissa debattartiklar har skrivit. Jag tror faktiskt att han är mer på vår sida egentligen. Åtminstone hemma vid köksbordet när han diskutera med Mark Levengood. Men den åsikten tjänar han inga pengar på. Och vi kan ju titta på den här gamla klassiska bilden. Så ser ni två till som också är köpta och får betalt för att lura folket. Malena Ernman, alltså familjen om du så vill, har fått gruvligt bra betalt för att exploatera sin dotter Greta Thunberg. Det är väl för övrigt vida känt vid det här laget att det faktiskt är så. Och dessutom så var det ju Gretas pappa som skrev hennes tal och även inläggen på hennes Twitterkonto. Och sen Gardell, som dagens program handlar om. Och sen har vi längst ut till höger så har vi Henrik Schyffert. Han fick förmodligen ganska bra betalt för att kliva ut och påstå att invandringen inte kostar mer än ett Netflix-abonnemang, en läsk och en pizza. För det är väl ingen som på allvar tror att de här personerna på den här bilden är så korkade att de faktiskt tror på det de skriver och säger. Att Schiffer skulle vara så korkad att han inte förstår att invandringen har diametralt stora effekter på allt. Från bostadsbrist, arbetslöshet till att polisen behöver fler resurser. Eller att Malena Ernman själv tror att jorden ska gå under om 10 år. Jag menar, vad ska hon då med alla miljoner till som hon har tjänat på att utnyttja sin, i alla fall då, minderåriga dotter? Om jorden ändå ska gå under om 10 år, vad ska hon med de pengarna till? Eller då att Jonas Gardell är så dåligt upplyst om islam att han på fullaste allvar tror att man kan få homosexualitet accepterad om bara imamerna predikade i sina källarmoskéer. Nej, jag tror inte att någon av er som tittar på det här tror att de är så blåsta. Men, tyvärr, svenska folket är så dåligt upplysta att de tror på de här galningarna som inte är något annat än betalda propagandamarionetter. Att de saknar alla former av självrespekt och moral, ja, det säger sig själv på något sätt. Men vi ska gå i kronologisk ordning, det blir lite roligare då. Den 26 augusti 2016 skriver Jonas Gardell i en debattartikel i Expressen att han tycker det är helt absurt att Facebook censurerat hans inlägg och tagit bort det. Han har då publicerat en bild från ett polisingripande mot en burkiniklädd kvinna på en strand i Frankrike. Jonas skrev i sitt inlägg att, citat, män vill tvinga kvinnor ta på sig kläder. Män vill tvinga kvinnor att ta av sig kläder. Enda gemensamma nämnaren, män vill tvinga kvinnor. Men Facebook tog bort både bilden och hans synpunkter. Jonas tycker då att Facebooks agerande är helt absurt och säger, citat,
Min uppdatering hade långt över 30 000 likes och hade setts av närmare 2 miljoner människor när den togs bort. Det fanns absolut ingenting i texten eller bilden som var stötande. Ja, faktiskt Jonas. Jag kan bara hålla med dig. Facebook, YouTube och andra sociala medieplattformar sysslar med en lagvidrig censur. Och du har helt rätt. Men, vad tycker Jonas Gardell egentligen, kan man ju fråga sig. För den 30 november 2016, alltså ganska exakt 3 månader efter att Jonas Gardell varit upprörd över att hans eget inlägg censurerades, så anser Jonas nu plötsligt att Facebook ska censurera. Han säger, citat: "Det är viktigt, Mr. Zuckerberg, att du skäms. Att du skäms för det hat som kunnat växa för att du inte insett eller velat ta ditt ansvar. Att du skäms för de lögner som vunnit spridning för att du inte förstått eller velat förstå den roll som du och Facebook spelar. Att skämmas är nämligen en dålig sak, utan ett tecken på att man ännu är en anständig människa. Du måste skämmas, Mr. Zuckerberg, för om inte du förmår skämmas är vi förlorade. Du är en av de ansvariga och jag hoppas att du orkar se och erkänna ditt ansvar." Slutcitat. Och det som Jonas Gardell förespråkar i hela denna debattartikel är alltså att sociala plattformar, bland annat Facebook, ska censurera det som Jonas Gardell anser är uppenbara lögner. Så alltså, bara 3 månader efter att Jonas Gardell varit upprörd över att Facebook censurerat hans inlägg, skriver han nu en hel debattartikel om att Facebook måste censurera. Nu kan det ju låta som att Jonas Gardell slagit i huvudet i sängstolpen när han vaknade den här morgonen han skrev den här artikeln. Men han har ju självklart fått betalt för att skriva denna dynga. För dagen efter får vi förklaringen till denna konstiga Gardell-begäran om censur. För då, den 1 december 2016, publicerar nämligen dåvarande kultur- och demokratiminister, smaka på det ordet, demokratiminister Alice Bah Kuhnke, miljöpartist var annars, ett eget debattinlägg med samma tema. Hon säger bland annat, citat: "Det är odiskutabelt att Facebook har ett stort ansvar för sin produkt och sin plattform. Det har ett ansvar för allt det fantastiska som finns, men också för det hat och de lögner som sprids där." Hon fortsätter i artikeln, citat: "Jag ska också bjuda in Facebook i Sverige för att prata om hur vi kan arbeta framöver. Jag är övertygad om att de inte vill ha en arena för hot, hat och falska nyheter." Och här ser vi då att Jonas Gardells artikel dagen innan, det var för att mjuka upp terrängen när miljöfascisten, eller förlåt, sorry, ursäkta, miljöpartisten Alice Bah Kuhnke som ansvarig politiker ska ut och förespråka censur. Alltså, vadå? Censur? Lever vi i Kina eller? Va? Det är för mig helt glasklart att Jonas Gardell är köpt av, ja vad vet jag, Miljöpartiet, sossarna. Ja, för att skriva sådana här dynga. För inte ska du lura i mig att Jonas Gardell ena månaden är emot censur och upprörd över att censuren drabbat honom själv. För att sedan ett par månader efteråt kräva att samma plattform, Facebook, ska censurera. Jo, det tror vi ju på. Eller inte. Den 4 augusti skriver Gardell i en artikel att varför ska vi lita på politiker som Bush? I artikeln pratar han om att HBTQI-personers rättigheter och deras rätt till abort ska grundlagsskyddas. Och då säger jag bara, va? Inte visste jag att man inte fick göra abort om man var en HBTQI-person. Det har jag faktiskt missat. Jag trodde att alla som var gravida hade rätt att göra abort i Sverige. Alltså, har jag missat något? Sen undrar jag också vilka rättigheter som jag och andra har, men som dessa HBTQI-personer enligt Jonas Gardell då tydligen saknar. Inte heller det förstår jag mycket av. Men ni som tittar på det här, ni får gärna skriva i kommentarsfältet om ni vet mer om det här än mig. Vilka rättigheter saknar HBTQI-personer som jag och andra med mig har, som är då så att säga heterosexuella? Det undrar jag, alltså upplys mig gärna i kommentarsfältet. Och likaså rätten till abort. Får inte en gravid kvinna göra abort om hon är en HBTQI-person? Och på tal om det, alltså jag tycker HBTQI-person,
Alltså snart kommer det heta A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O. Personers rättigheter. Det finns alltid någon gruppering som blir utanför annars. Så vänta jag bara, det kommer fler bokstäver snart. Jag ifrågasätter fortfarande vad sexuell läggning och sexuell identifiering har med någonting att göra. Jag fattar inte. Och vilka rättigheter saknar HBTQ-personerna? För när jag läser grundlagen står det ingenting om att de fri- och rättigheter vi har på något sätt skulle vara kopplade till vad vi pysslar med i sovrummet. Jag har inte lyckats hitta någon specialklausul, typ citat, denna rättighet gäller endast heterosexuella. Tvärtom. Går man in på regeringens hemsida så har man ju tagit fram inte bara en handlingsplan för fortsatt arbete. Man har även redan gjort en massa ändringar för att stärka HBTQ-personers ställning i samhället. Det är ju mer än man kan säga att politikerna har gjort för oss män. Så vad fan gnäller Jonas Gardell om? Vi män ses fortfarande av rättsväsendet som onda och kvinnor har alltid rätt. Mannen är den starka och kvinnan alltid ett offer. Tänk om politikerna och regeringen kunde lägga ner lika mycket resurser och tid på att stärka männens roll i samhället. För där är det ju milt sagt extremt eftersatt. Så när är det Jonas Gardell, du har ta med fan ingenting att gnälla över. Vi män däremot. Där till och med Åsa Romson stod i Almedalen 2014 och i sitt tal beskyllde oss för allt som är fel i samhället. Och det här manshatet, det är helt okej. Okay. För jag har då inte läst Jonas Gardell skriva någon debattartikel om att vi vita straighta män blir hatade både på nätet och till och med våra egna politiker. Så nej, när det är Jonas Gardell, då tar mig fan ingenting att gnälla över när mansslakt och hat riktat mot oss anses vara helt okej. Okay. Då har vi som samhälle faktiskt rätt långt kvar innan vi kan börja bekymra oss om minoriteters sexuella läggningar. Väx upp Jonas och se verkligheten för guds skull. Vad har du missat? Det är vi vita straighta män i medelåldern som är de eftersatta när det gäller rättigheter. Så lägg av. Och vi ska ta ett exempel till som bevisar att Jonas Gardell är köpt. Och att han sålt sin själ till djävulen. I en artikel den 16 juli skriver Jonas Gardell citat. Att omfamna sina homosexuella bröder och systrar vore ett första steg på vägen att ta det ansvar som Skandinaviens alla muslimer faktiskt har för att värna den demokrati vi lever i och för att hatbrott som det är i Oslo aldrig ska begås igen. Slutcitat. Och vid första anblick kan det verka som att Jonas Gardell kritiserar islam och muslimer för att de inte omfamnar sina homosexuella bröder och systrar. Samtidigt som han i artikeln lägger ansvaret på imamerna och vad de predikar i sina moskéer. Så det framstår i artikeln inte bara som kritik utan även krav på att muslimerna ska acceptera homosexualitet. Men det är inte syftet med artikeln. Hela syftet med artikeln är enligt min uppfattning att lura i aningslösa svenskar som inte läst på om islam. Att islam på något sätt skulle kunna anpassa sig till västerländska värderingar. Det är det som är poängen med artikeln. Att få svenska folket att tro att islam kan assimileras. Fast Jonas Gardell är inte helt blåst. Han vet lika bra som jag och förmodligen dig också. Att homosexualitet är förbjudet inom islam och straffas med döden. Man har ju kastat homosexuella från hustak och hängt dem i lyftkranar av en anledning. Så hela artikelns syfte är att mellan raderna lugna svenskarna efter attacken på Pride i Oslo. Att islam minsann inte är så farligt som det verkar. Att islam, om imamerna bara vill, mycket väl kan anpassas till vårt sätt att leva. Vilket, som sagt, Gardell vet lika bra som jag. Att det här är ingenting annat än horse shit. Varför levde annars Lars Vilks under dödshot? Varför lever Salman Rushdie sedan 14 februari 1989 med muslimsk dödsdom hängande över sig? Är det för att islam kan leva i harmoni med västerländska värderingar? Knappast. Och det här vet Jonas Gardell. Och jag hoppas att han tar det jävligt bra betalt för att framställa sig själv som en aningslös och inte lite korkad homosexuell kille som tror och vill att alla ska leva i harmoni med varandra. Men, som sagt, gemene svensk orkar inte upplysa sig själv. De får, som sagt, intrycket av den här debattartikeln att islam kan reformeras. Och det är syftet med artikeln, att lura folk att tro att islam inte är så farligt. Även om det i artikeln är maskerat som kritik mot islam. Så yes,
Jonas Gardell och hans vapendragare PK-eliten. Ni är köpt av etablissemanget. Ni har sålt er själ till djävulen och gjort er själva till nyttiga idioter. Allt för att money talks. Och på tal om att money talks, du får självklart gärna stötta Svar på tal. Och du kan swisha till 0708 974 971. 0708 974 971. Och skriv gåva i meddelandet. Avslutningsvis ska vi som vanligt aldrig glömma vad samordnaren på Arbetsförmedlingen i Filipstad sa. Det finns ingen efterfrågan på utrikesfödda analfabeter. Och prenumerera gärna på kanalen och dela avsnittet så mycket du kan. För det hjälper Svar på tal att växa. Och tills vi hörs nästa gång så ta hand om er. Ha det helt underbart. Älska varandra och framförallt simma lugnt.